Yes. Kiinnitit. Kiinnitit. Oh, siis on. Oh,
Det var dryg den där. Men det var fint. Ja, nu. Nu ser den måste. Nu ska vinka nu. Nu ser den. Ja, ska vi pröva igen? Ja, det vi får pröva. Hur gick det där så fint? Ja, där är fint. Vi kör det. Ja.
Ja, ja. Den var god. Ja, den var god. Den var kjempegod. Åh, jeg ble sliten i beina.